Tja, här har ni videon som ni har väntat på. Vi har inte lagt upp en video på länge. Vi vet, vi försöker lägga upp fast vi glömmer vad som, vi vet inte vad vi ska göra. Men likea, kommentera, prenumerera. Så här får ni videon. Puff! Tja, idag ska jag och Evan köra en Black Ops Smash Mobile. Och jag kör på Wii U-kontrollen så att jag ser på min skärm om den ser där i Evans. Så ni kommer få titta på Evan, vad han kör. Så jag filmar. Och det är bara en kanal som ni bara vet. Men de ser ju den på er kanal så sagt. Ja. Så just nu ser ni Evan och Marcus spelar på den där andra Wii-kontrollen så att ja, man kan inte glutta på varandra så det är bra. Oh! Man får ju leta. Du har lagt ner en grej, vad är det här? Vad ska jag göra? Vad är det här? Nej! Fick dig. Det kanske var någon lockningsgrej. Du hade lagt ut den där, Marcus. Ja. Och nu så kör de inte online. Men om ni vill så kan vi göra en video när vi är hemma hos oss. Så kan de spela lite online. Om ni gillar det här. Och vi filmar på TV så att ni vet också. Ja, men jag tror att det där är någon lockningsgrej. Alltså att han lockar hit. Går inte, han lockar dit i bara. Det är ju lite fuskigt för att Evan är ju typ 6 år. Och Marcus är 11. Så Marcus är mycket snart bättre. 12. Eller vad ska jag göra? Leve och jag, vi är lite domare här. Sen kanske vi kör lite med Leve också. Din mamma till Leve. Yes, jag dödade den! Vad sa Johannes? Vad ska du göra? Nej! Och se om du kan få en kill. Okej, ge kontrollen till Leve. Först till 10 kills så kör vi. Fast det blir fusk. Vi kör sen när får Leve och Evan köra. Okej, först en till. Hur många kills har man? 10. 20. Nej, 10 kör vi. 20. 10 är bra. Och sen är Marcus och... Sen när Leve och Evan har kört en match så kan de andra börja köra igen. Och vänta, han byter vapen. Place the counter med. Men Evan, sluta campa! Då får du gå runt och leta också. Men du campar ju också, Maki. Ja, du campade vid den här så här och gömde dig, så jag kommer göra som dig. Man får campa. Men då kommer det bara ta längre tid för dig, Levi. Ja, jo. Evan, gå ut. Jag kommer kasta en till. Mm, där ser jag. Vill ni se det här fast i zombies? Jag tycker, alltså, när jag spelar här så blir zombies är mycket roligare än det här. Men det här är Black Ops 3. Evans apparat. Men Johannes och de har Black Ops 3, den nyaste. Nej, den nyaste är Advanced Warfare. Okej, de har 3. Black Ops 3. Så den... Första kill! Åh, Evan, du fick han. Jävlar, har jag fått inte. Good love in vapen. Marka, hur känns det att bli mördad av en 6-åring i Black Ops? Jag har blivit mördad av mig flera gånger. Mm. Du tittade ju! Fuskade! Skäms, Marcus! Så där går du ska köra hardcore vapen. Håll in X. Håll in I så får hans vapen. Ja, på våran är X. Vill du ha det där vapen? Ja! Går springer du? Vet du ens hur man springer, Eva? Nej, inte på det här. Håll in gå-knappen. H. Håll in gå-knappen, H. Jaha, men det går inte. Hårt. Aj! Nej! Så du tog min pistol? Jag behöver 5 kills till. Det var ju du som tog min pistol. Eva, spring. Du håller in gå-knappen och så går du framåt. Jag kan inte! Jag håller in den, men det går... Alltså jag måste gå om 8 minuter. Nej! Men du kan ändå titta. Det är lite full för att det vi kör filmar med på... Hallå, du spränger dig själv. Ja, det är mat.
Vi filmar på tvn och Marcus sitter på andra grejer, så vi kan inte se vad han gör, men han kan se på vad vi gör om man bara tittar på tvn. Men det är lite fuskigt. Jag vet inte. Men du sitter ju nu. Får jag ha någon swipe? Varför då? Men du ska inte titta på Johannes iPad! Okej. Fuskare, du tittar ju på min själv! Nu dog jag, tack för mig! Var det på grund av mig? Ja, vänta! Hallå, kan ni skynda? Ska vi skifta nu så att det är Levi versus Evan? Ja, Levi, du kan titta på mig. Hallå, okej, nu tar Levi över och ska köra. Hej. Hallå, ni får köra sen. Alltså... Okej, men Marcus vann av, alltså, Marcus vann mot Evan, fast Evan var jävligt bra ändå. Marcus, jag får döda mig en gång extra, för du dödade mig en gång. Men jag får döda mig en extra gång, för Marcus gjorde något fel. Jag får döda en extra gång, när vi kom till mig. Vadå, inga extra gånger? Men han fuskade! Du kom, vi får se, du kommer vinna. Han fuskade jättemycket, Marcus! Ja, men det börjar om från 0-0 nu, kör vi. Det är 0-0 nu. Så, så Marcus kommer vara poängräknare. Vad gör du? Ja. Här. Åh, oh, du fick jag med grannen. Åh, oh, vad snyggt. Du sitter här och skjuter här. Den där var snyggaste någonsin. Vänta, vad är det med här? Vilka ska jag göra någonting? Då ska du. Vänta, skugga! Vad bra, Levi! Andra kontroller än i Black Ops 3. Ja, man har ju Mario-kontroll, det är därför. Det här är ju en med där. Och det där Wii. Jannes, vi kör på Xbox. Ja, vad gör du inne i båten? Inget. Jag springer så här. Varför? Ja, för det är cool. Och då du lagt ut en locket. Jag stressade upp nu, fast ja, jag ska gå nu. Du blev lika igen. Ja, det blev lika. Men jag måste gå. Hejdå! Marcus och Evan ska spela. Hörrni, nu är det slut, va?
Ja, jag och Evan kör bara i lag mot varandra. Eller mot bots. Den här videon slutar nu, eller hur Evan? Mm. Vad säger man då? Hejdå. Bara hejdå. Glöm inte tumma upp. Glöm inte kommentera på det här, så hörs vi i nästa video. Hejdå!